I den här genomgången ska vi göra uppgifter med hur många procent av priset på läsplattan sänkts avrundat till hela procent. Och då har vi för kostade den där läsplattan 5595 kronor. Och nu så kostar den 4995 kronor. Det vill säga det har sänkt sig pris. Är det så att du har glömt det här hur man räknar ut, gå då in på dallesmatte.se och kolla genomgång på procent, promille och procentenheter. Där går jag igenom det här. Då har vi en formel som heter skillnad dividerat med det från början. Och den där ska vi använda oss av när vi vill räkna ut hur många procent något har sjunkit eller ökat, sänkt eller höjts. Och då använder vi den här nu. Och skillnaden, då måste vi räkna ut skillnaden mellan de här två priserna. Och det är ju 5595 minus när det är skillnaden 4995 dividerat med det från början. Och för är ju från början, det var ju så mycket läsplattan kostade från början. Och det är då 5595 kronor. Och detta tar vi fram vår miniräknare. 5595 minus 4995 är lika med 600. Och 600 ska vi dividera med 5595. Och då gör vi detta, knappar vi in det på miniräknaren. Och då kommer vi att få ungefär, då gör ett vågigt likhetstecken. Och vi ska avrunda till hela procent. Så då får jag 0,11. Och 0,11 i procent är 11 procent. Procent betyder ju en hundradel och vi har 11 hundradelar, det vill säga det är 11 procent som den här läsplattan har sänkt i pris.